Ja, nu börjar lite. Det här är det första avsnitt som Matte 2A och Matte 2 verkligen börjar. Oftast allting är nytt här nu härifrån och till slutet av boken. Koordinatsystem. Ni har hört den många gånger, men kanske ni har inte tänkt lika mycket vad det innebär och varför måste ni lära den. Jag har märkt senaste tiden när man ger vägvisaren eller sådana GPS så ger man koordinater istället. De ger ingen adressnummer nu för tiden. De ger istället GPS-koordinater. Så den som ni ser där, 57. 30338 och 13.536651. Det handlar om en plats som kanske ni allihopa känner till. Så om jag klickar den här nu då, så kommer vi till en adress som heter Pizzeria Campino. Och ser ni allting om information, varför det är jätteviktigt att ni ska lära er alla punkter här i världen finns i koordinat om man säger så. Och i början det bara ingenjörer, sådana som använder. Men nu använder man även privata personer som ni. Kommer ni att använda koordinatsystem. Så det är jätteviktigt att ni måste kunna läsa också koordinatsystem. Koordinaterna. Så börjar vi med koordinatsystem. Vi kan ta se den. När ni har sett den här förut så har vi två tallinje som korsar varandra. Den horisontella kallar vi till x-axel. X-axel. Och den vertikal kallar vi till y-axel. Så. Och i mitten där kallar vi för origo. Origo. Ni kan läsa den i er bok också. Den heter origo. Den som är viktigt är att höger om origo, och det här är den positiv x-axeln. Vänster om origo är den negativ x-axeln. Okay. Ovanför origo är det positiv y-axeln. Och nedanför är negativ y-axel. Negativ y. Förlåt. Aha, det skulle vara axel där. De som kommer att läsa vidare så kommer nog få titta också att det här, vi har kvadranter. Det här är första kvadrant, andra kvadrant, tredje kvadrant, fjärde kvadrant. Den heter motors då. När man benämner dem inte med ors. Vad som är viktigt med den, det är viktigt med den här är att när ni får en koordinat, det är hela tiden x och y. Och i första kvadran, x och y är positiva. Båda är positiva. Alltså positiv x höger om x-axeln, nej, om origo. Och ovanför origo. Däremot, andra kvadrant är det negativ x och positiv y. Tredje, det är båda är negativa. Och i fjärde, då är det x är positiv men y är negativ. Ska göra så här att vi ska titta om det går att göra att vi kan se bägge två. Två sidorna. Så gör vi så här. Kan se om jag kan göra det. Så, och göra det lite större. Så. Så. Okej. Så. Om ni kan den här alla kvadranterna. Så till exempel punkt A där, eller koordinat A.
Det är positiv x och negativ, och positiv 3, alltså positiv 1 och positiv 3, så vet jag redan direkt att jag hittar de här i första kvadranten, här i första kvadranten. Så om jag har när det som är 1, 2, 3 och sen 1, 2, 3 så har jag 1 och 3. Där är min A-punkten. I B ser ni att det här är negativ x men positiv y. Då befinner man i andra kvadranten. Så har vi negativ 1, alltså negativ 1 där. Det här är 1. Så har man positiv 3. Då befinner man där. 5, förlåt. Jag tror det var 3. 5. Så om vi fortsätter med den. 1, 2, 3, 4, 5. Så hittar vi. Där. Där är B. Och C. Och det är båda är positiv igen. Men en av dem båda är positiv. Men en av dem är 0. När det en av dem är 0. Om y är 0 betyder att man hittar dem i x-axeln. När y är 0 så hittar man punkten i x-axeln. Och man kan göra så här. Där är fjärde. Där är punkten. Motsatsen till det. Om man har 0 som är x. Då hittar man punkten i y-axeln. Så det här är minus 1. Här är minus 2. Här är vår punkt. Så om jag lägger in bara nu då. Här är A. Här är B. Som vi har gjort. Här är C. Och en till blå. Här är D. Jag repeterar. Särskilt den här. Ni kommer att använda mycket av den här. C och D. Om Y. Koordinat. Är 0. Så hittar ni punkten i x-axeln. Samma som C. Men om x-koordinat är 0. Så hittar ni punkten i y-axeln.